Och det är Fardos Al-Mushraf. I början ska jag presentera mig själv lite och sen vi kan börja. Det är coach Fardos Al-Mushraf från Koronova. Jag sitter här i Lissabon och idag ska vi prata om strategi. Jag har också Anna Johansson med mig som hjälper till. Tack så mycket Anna, du kan presentera dig själv också lite. Ja. Hej på er, jag heter Anna Johansson, jag sitter i Jönköping och är kollega till Fardos. Och jag har koll på chatten, så att om ni skriver något där så försöker jag att ta med det vidare till Fardos så snabbt som jag kan. Jättebra. Okej, idag ska vi börja nu med strategi. Vad betyder strategi och varför använder man strategi? Det är jätteviktigt när man försöker att hitta jobb. Man kan inte bara gå direkt till arbetsgivare som finns nära eller gå direkt och försöka att göra kontakt utan att planera arbetssökande. Om man har strategi, det betyder att man planerar hela processen, om man kan säga. Och det är jätteviktigt när man vill hitta målet, särskilt när det gäller jobb. Ibland, vi kan säga att ibland det finns tur, att man kan hitta jobb med tur, med lite tur. Men det händer inte alltid. Om man vill hitta bra jobb, om man vill hitta jobb som passar honom eller henne bäst, det betyder att man måste ha egen strategi. Okej. Nu ska vi börja med Koronovas metod. Vi har en speciell metod här i Koronova, på Koronova om hur kan man ha egen strategi. Hur kan man söka och hitta jobb på rätt sätt. Hur kan man hitta jobb som passar honom eller henne bäst. Och det är jätteviktigt. Eftersom om man jobbar med något som tycker inte om eller gillar inte, det blir inte så bra för dig själv. Även om vi pratar om kroppen och hjärnan, det blir inte så bra om man jobbar med något man gillar inte eller man tycker inte om. Men om man jobbar med något som tycker om eller gillar, man vaknar varje dag jätteaktiv, full av energi och vill bara gå till jobbet och jobba. Och det är jätteviktigt för att man har balans i livet. Okej, nu när vi pratar om Koronovas metod, vi pratar om i början man måste sätta med sig själv och prata lite eller diskutera vem är du. Så nu du ska börja måla eller teckna den strategi. Vad ska du göra? Du ska sätta dig själv och tänka. Vem är jag? Så det är jätteviktigt att man blir ärlig. Vem är jag? Vad vill du jobba med? Vad kan du göra? Till exempel, om vi tänker om de frågorna. Vem är du? Vad kan du? Till exempel, om du är jätteduktig snickare, du kan inte jobba som svetsare. Du kan inte säga att aha, jag tycker så mycket om att bli svetsare, men du är jätteduktig som snickare. Så man måste bli ärlig och vet exakt och svara på rätt sätt på de här frågorna. Vad vill du? Det är jätteviktigt också. Vilket jobb vill du ha? Och det är det måste bli jätteklart. Du kan inte säga att det finns många deltagare som kommer till mig. När jag frågar dem den här frågan, vad vill du? De säger till mig, jag vet inte, jag vill jobba vad som helst. Det finns inget som heter vad som helst. Du måste veta, vad ska du göra? Vilket jobb vill du ha? Om du vet inte, hur ska de andra veta? Och sen man måste studera eller kartlägga arbetsmarknaden nära eller i området.
Så man tar de alla frågorna, när man svarar på de alla frågorna, man använder de svar som har fått och tar dem till aktiv, till att göra. Okej, så i så fall man kan hitta målet som man vill ha. Okej, om vi tittar här, det finns situation också. Vi har situation. Man måste studera exakt situationen eller vi brukade säga hur är läget. Så man måste veta hur är läget nu. Och sen insikt. Man måste ha bra insikt för att kunna hitta jobb framtid. Och sen det ska hjälpa dig för att planera din framtid. Vill du att arbeta direkt eller vill du studera för att kunna hitta bra jobb i framtiden? Eller du tänker på något annat, kanske du vill öppna ditt eget företag. När du förstår dig själv på rätt sätt, det ska bli jätteenkelt att veta vad vill du ha. Vi brukade säga att ha kännedom om vem du är och vad vill du göra, det är hälften till succé. Det är hälften väg till succé. Okej? Så vi ska flytta till... Carlos. Aha, varsågod. Får bara be dig att sätta PowerPointen på visningsläge. Okay. Så den blir lite större för de som tittar i en telefon. Tack. Tack själv. Okej, nu ska vi flytta till tillvägagångssätt. Nu det finns, när vi pratar om detta, vi pratar om fem viktiga saker som vi måste tänka på när det gäller processen. I början ska vi börja med jobb. Det är jätteviktigt när vi pratar om detta, men jag ska säga om man vet inte vilket jobb ska man ha, det ska bli jättesvårt att vi kan planera något eller vi kan ha strategi, bra strategi. Som jag sa innan, om du vet inte vad ska du göra eller vilket jobb ska du ha, hur ska du söka det här jobbet? Du kan inte säga vad som helst, vilket jobb som helst. Nej, det går inte för att man hittar bra jobb. Nu när vi pratar om jobb, det är jätteviktigt att det är tips här, att när vi pratar om jobb, det finns många som säger jag tycker så mycket att bli aktiv, jag är arbetsvillig, jag skulle välja jobba vad som helst. Nej, när man börjar tänka på det här sättet, det betyder att man vet inte riktigt vad vill han jobba med. Och det blir svårt att hitta jobb och att planera processen till jobbet. Men när jag planerar jobbsökande, när jag vet exakt vad vill jag göra, det blir jätteenkelt att jag får jobb som passar mig bäst. Och det är jätteviktigt. Vi kan inte jobba vad som helst. Vi måste planera jobb om vi vill jobba tills vidare. Eller jobb som passar, eller jobb som gäller. Som vi gäller. Okej, nu vi ska prata också om marknaden, arbetsmarknaden som vi vill jobba med. Det är jätteviktigt att vi tittar hur ser ut arbetsmarknaden nu för tiden. Är det bra? Är det passar bra för jobb som jag vill ha? Och sen ska vi prata om sökvägar. Sökvägar, det betyder att hur ska jag söka jobbet? Och det är jätteviktigt eftersom det finns många som vet inte. De vill ha jobb, men de vet inte. Och det är särskilt för de som kommer från andra länder. De vet ingenting om nätverk eller hur man söker jobb. Eller att det finns något som heter arbetsförmedlingen. Och det blir svårt att de söker och hittar jobb. Så det är jätteviktigt att man vet hur ska man söka jobb. På vilket sätt.
Nu ska vi prata om budskap. Vilka saker gör du unik? Vad har du mer än de andra för att kunna hitta jobb som du vill ha? Nu till slut ska vi prata om aktiviteter. Hur ska du använda alla information som du har nu eller du har fått om dig själv och om marknaden och om sökvägar och budskap och använda dem alla för att nå målet som du vill eller jobb som du vill ha. Okej, vi ska prata och förklara dem en efter en nu. Okej. Första delen av de fem är ditt framtida jobb. Som jag sa innan, det är jätteviktigt när vi vill, jag har pratat lite om det innan, jag vill inte repetera samma ord. Vi har pratat om detta innan, framtida jobb, det betyder jobb som du vill ha. Riktigt jobb. Jobb som du gillar och tycker om och som kan jobba med den i hur mycket som helst. Eftersom du tycker, du tycker mycket, så mycket om den, om det, du passar jättebra där. Så i början, som jag sa innan, man måste bli nyfiken och fråga dig själv, vem är du? Vad kan du göra? Vad vill du göra? Vad vill du ha eller vad vill du göra? Vad är möjligt? När vi pratar om vad är möjligt, det finns många människor som tänker att jag vill jobba genom restauranger som köksbiträde. Finns det möjlighet till detta eller nej? Om till exempel du är inte utbildad till köksbiträde, du har inte jobbat innan med detta, det finns inte stor möjlighet att du jobbar i det här området eller med det här jobbet. Också om du har aldrig hanterat med trä och sen du säger att du vill jobba som snickare. Här finns inga möjlighet att man hittar jobb. Vilka jobb har du störst chans att få? Här, det ska bli jättebra om du diskutera detta med din coach, eftersom ni kan gå tillsammans till arbetsmarknaden, till arbetsförmedlingen och se vilket jobb har brist på. Till exempel om vi pratar nu om under coronatider, det finns stor brist inom vårdområdet, vård och omsorg. Så jag tror att det finns jättestor chans att man får jobb inom det här området nu. Om det finns inte corona till exempel, det finns så många restauranger som behöver kock och bageri eller köksbiträde och sådana. Så man måste tänka under den här perioden vilket jobb har brist på. Nu till exempel som jag sa innan, under coronatider, det ska bli jättebra om man söker jobb inom vård och omsorg. Det finns något till att det är jätteviktigt att du skriver ner svaren och arbetar med den profil. Och det betyder att, som jag sa innan, att vi använder alla information, vi använder de här svaren som vi har fått och skriver dem och planera. Det är samma sak om du planerar till projekt eller något viktigt. Och det finns en sak till att hur kan man, när du skriver dem, du vet exakt som jag sa innan, vad är det som gör dig unik? När du vet detta, du ska kunna marknadsföra dig till kubroset, om man kan säga. Okej, nu ska vi flytta till ditt mål. Vilken
vilket bransch eller vilken typ av tjänst vill du ha? Här, jag tror att det finns här. Okej, jättebra. Det är jätteviktigt som jag sa innan att du vet vad vill du jobba med. Du kan inte säga bara jag vill jobba vad som helst. När vi pratar om detta ska vi tänka på huvudsvar. Vad betyder huvudsvar? Till exempel, du är jätteduktig och du har jobbat med inom vårdomsorg. Och du har jobbat innan också inom restauranger, bransch, restaurangbransch. Och du har jobbat innan också som snickare. Men du är utbildad också till något annat. Eller du är utbildad till snickare, som vi såg innan. Så vi har tre alternativ här. Första, det är huvudspår. Varför är det huvudspår? Det är jobb som du är till exempel utbildad till. De har jättebra erfarenhet inom det här branschen. Och som du tycker om. Till exempel när jag sitter med dig och har bra samtal med dig. När jag frågar dig direkt, vad vill du jobba med? Första sak som kommer till din hjärna ska bli huvudspår. Till exempel som jag sa innan, du har jobbat som personlig assistent, du har bra erfarenhet genom detta, du har utbildad inom vård och omsorg, du har jobbat också inom restaurangbransch och du har jobbat som snickare, men det var i fritid hemma, du har fixat några saker. Så när jag frågar dig, du ska säga direkt huvudspår, det ska bli vård och omsorg. Du har alla möjligheter och alla krav som behövs för att det blir mitt huvudspår. Efter huvudspår, vi ska tänka på sidospår. Sidospår, det är som jag sa innan, något som jag tycker om och jag kan jobba med, men det är inte så viktigt som den andra. Till exempel, inom restaurangbransch, som jag sa innan. När du har varit student, du har jobbat inom restaurang för att få pengar och studera på universitetet. Så det betyder att det är en sak som du kan jobba med, du gillar, men du är inte utbildad till. Så det ska bli sidospår. Reservspår. Reservspår, det är en sak som jag sa innan. Snickare till exempel. Du har inte utbildat till snickare, du har inte jobbat i tre verkstad, men du tycker så mycket om att hantera med trä och du kan göra detta, du gör det själv hemma under fritiden. Så det kan bli reservspår. När du kan inte hitta huvudspår, huvudjobb och sidojobb, det finns något reserv. Efter detta, vi kan prata om försörjningsspår. Den sista spår att det är en sak som marknads behöver. Och du kan göra det även om du är inte utbildad eller har inte erfarenhet. Så nu när vi vill söka jobb, när vi vill ha strategi, det ska bli bra om vi lägger alla frågor som vi hade innan för varje spår av de spårna. Till exempel, jag vill jobba inom vård och omsorg. Det är huvudspår. Jag måste fråga mig själv, vem är jag? Vad kan jag göra med? Och det finns två viktiga frågor här. De är, vilka är dina största utmaningar att nå ditt mål? I varje spår av de fyra spår. Du ska säga, om du vill jobba i huvudspår till exempel, du kan säga som inom vård och omsorg, som personlig assistent till exempel. Vilka är mina största utmaningar
att nå mitt mål. Det kan vara till exempel att jag har inte körkort, så jag kan inte jobba som personlig assistent eftersom jag behöver att åka med eller köra mina kunder eller ta hand om dem. Kanske jag är inte utbildad, så jag måste tänka på alla utmaningar och största utmaningar som jag har för att kunna fixa dem och få jobb som jag vill ha. Den andra frågan är, vad behöver du göra för att nå ditt mål? Nu, vi vet exakt. Vi är van med våra utmaningar. Och så vi ska försöka, vi kan säga exakt att vi har ett problem som behöver lösa. Så vad behöver vi göra för att lösa det här problemet? Och det är jätteviktigt. För varje spår av de fyra spår. Nu ska vi flytta till den andra delen av processen eller strategi. Och det är marknaden. Om vi pratar om marknaden, det är jätteviktigt att tänka på önskemål. Önskemål gällande nya jobbet. Det är viktigt när vi pratar om detta att vi tänker på något viktigt. Ju högre krav, desto snävare marknad. Det betyder att jag måste tänka på krav på arbetsmarknaden. Jag måste inte ha så mycket krav eller så många krav. Det betyder om jag har så många krav, det betyder att det ska bli svårare för mig för att hitta jobb. Det är exakt som vi pratar om. Överkvalificerad. Vad betyder det? När man är överkvalificerad, det betyder att jag har mycket kompetenser. Jag har kompetenser mer än behov. Mer än behov. Och det är inte så bra ibland eftersom när du gör det. Det betyder att arbetsgivare ska tänka på många saker. Ska tänka att det här arbetssökande, han behöver högre lön. Eller han ska inte acceptera att jag ger honom tips för att han blir bättre på jobbet. Eller kanske han behöver stimulans. Eller han behöver motivation för att göra jobbet på bra sätt. Och det blir så svårt för arbetsgivare för att acceptera att du jobbar hos honom som arbetssökande om du är överkvalificerad. I så fall, vad ska vi göra? Det finns en sak till att kanske arbetsgivare tänker att du ska jobba bara i 6 månader eller 1 år eftersom det är inte jobb som passar dig bra. Och i så fall han ska tänka nej, jag ska inte anställa honom. Jag behöver någon som jobbar tills vidare hos mig. I så fall du kan bara prata med arbetsgivare och förklara till honom att du behöver jobba nu vad som helst för att kunna få pengar. Till exempel kanske du är högutbildad i hemlandet, men nu du behöver att jobba här i Sverige genom restauranger eller med något för att kunna få pengar och börja ett nytt liv. Eller som jag sa innan, du är student och du behöver få pengar för att kunna studera på universitetet. Och det betyder att du ska studera 4 år eller 5 år. Och du ska jobba med det här arbetsgivaren i 5 år. Så du kan förklara till honom din situation. Och förklara att du ska vara med honom. Du behöver inte hög lön. Eftersom du förstår och fattar allt om arbetsmarknaden och om lön. I den här branschen eller i det här
det här området. Kanske du är... Carlos, får vi ta en liten kommentar där bara? Absolut. Det är Kent som skriver att ibland så tvingas man att söka jobb som man är överkvalificerad till. Och ja, vad säger vi om det, Carlos? Ja, det är helt rätt, eftersom en av mina deltagare är professor. Har varit professor i farmakologi i hemlandet. Mm. Och han kunde inte jobba här eftersom du vet att det behövs mycket att man validerar och det tar så mycket tid. Så han gick till en hotell och restaurang. Han bad dem att jobba där. De sa till honom, du är överkvalificerad. Det betyder att kanske du behöver högre lön eller du passar inte så bra med andra som jobbar här, eftersom de alla har erfarenhet. De alla är köksbiträde eller kock och du passar inte så bra. Men han bad dem och sa till dem att jag behöver det här jobbet eftersom jag behöver få pengar för att studera på universitet och så jag ska jobba som ni vill. I så fall behöver detta, men jag har ett tips för detta. När du till exempel söker jobb, du behöver inte visa alla kompetenser som du har. Till exempel, du är läkare och du vill jobba och få pengar, vad som helst, du kan gå till restaurang. Du behöver inte säga att du är läkare. Du kan säga att bara erfarenheter som kopplar till jobb som du söker. Det ska bli jättebra. Om du tänker på detta. Visa inte att du är överkvalificerad. Det hjälper mycket. Även om de vet, eftersom du har skrivit CV, du kan skriva ett annat CV bara för det här jobbet, som visar bara erfarenheter genom det här bransch som du söker jobb där. Och du behöver inte visa alla kompetenser du har. Det är jättebra tips, men även om du har visat att du är överkvalificerad, det ska bli att okej, jag är överkvalificerad, men jag har inte jobbat i lång tid till exempel, och jag behöver lära mig mer. Så det ska bli att bra om man visar inte så mycket. I så fall, till exempel när du går och söker jobb till inom restauranger, men du har jobbat som lärare innan, du behöver inte säga att du har jättebra erfarenhet som lärare. Nej, du kan säga att jag är utbildad som lärare, men jag har inte jobbat så mycket som lärare och jag har jobbat mer inom restaurang bransch. Du fokuserar bara på jobbet som gäller eller som kopplar till jobb som du söker. Jag tror att det hjälper mycket. För den här deltagaren som jag pratat om, han fick jobb där och han jobbar där nu i 2 år. I början de sa till honom, nej, du får inte jobba, du är överkvalificerad. Exakt, de sa, du är professor, vad ska du göra i köket? Han sa, nej, jag är överkvalificerad. Ursäkta, Fagdor. Ja, varsågod. Ja, jag heter Mohammed. Ja, egentligen har jag upplevt sådana situationer några gånger. Och de såg att jag är kvalificerad. Och det kommer att bli stressad eller deprimerad om jag tar hand om ett jobb som passar in till mitt CV. Så de ville inte att jag anställde mig enligt den här. Om du förklarar till dem och säger att i början det skulle bli bättre om du visar inte att du är överkvalificerad. Men i så fall du kan säga till dem att jag har inte jobbat med detta i lång tid och jag skulle vilja jobba med det. Och jag ska inte säga att de ska acceptera det från första gången.
du behöver gå och kontakta med dem två eller tre eller fyra gånger. Du kan säga också, ni kan prova mig. Ni kan anställa mig som provanställning och i tre månader. Om jag passar bra med er, det ska bli bra. Jag kan göra praktik i en månad om det går bra. Praktik ska inte, det kostar ingenting för dem. Så du kan börja med praktik hos dem. Absolut, men vad man gör med CV, ska jag förändra eller byta mitt CV? Om man sätter där att jag var en chef, skulle jag ta bort den mitt CV? Det är inte logik. Att man sänker ner CV till att jag arbetsgivare ser att det är normalt. Ja, det är normalt. Jag har suttit för medarbetare i en fabrik och jag såg till dem, jag har skickat till dem ett mejl. Jag såg dem, det är bra med att jag arbetar som en personal eller medarbetare i fabriken, men de sa att nej, du kan inte. Du kommer att bli stressad. Men det är samma område. Du har varit chef på samma jobb som du har sagt? Nej, inte samma område. Det är annat område och min yrke. Det är exakt som jag pratar om. Att om det är ett annat område, du behöver inte skriva det i ditt CV. Det skulle bli bättre om du gör CV för det här jobbet bara. För att visa till dem att bara vilka erfarenhet har du genom det här området. Du behöver inte, som jag sa till dig, det finns så många som har varit läkare eller chefer eller högutbildad i hemlandet. Men när de kom hit, de kunde inte hitta jobb tills de validerade deras studier. Men i så fall, de har inte skrivit. Det ska bli bättre om de behövde att jobba vad som helst här. Så när du gör det ska bli bättre om du skriver bara jobb som du har jobbat med genom det här området som du söker. Du behöver inte att du skriver att du har varit läkare i hemlandet. Eller du menar att man bör skriva ett tomt CV. Det finns ingen erfarenhet eller ingen kompetens om man söker andra området. Ja, men du söker jobb till exempel inom industri till exempel? Ja. Ja, du kan skriva att jag har jobbat med det, men något annat. Vad har du jobbat med i hemlandet? Egentligen jag har studerat som civilingenjör och jag har arbetat med flygbolag i frakttjänsten. Så det är som logistik. Ja, du kan skriva bara vad är du utbildad till och du kan skriva i CV att jag har jobbat inom det här området innan, men du kan skriva i personligt brev att jag vill gärna jobba med det här nytt området. Okej? Okay? Absolut, men om man ursäkta mig. Ja, i det fall, det är personligt brev som ska spela största rollen. Ja, det är bra, det låter bra. Men om man det är lite gammal, jag är 48 år, så jag kan inte konkurrera de unga om jag skriver ingen kompetens eller ingen erfarenhet i mitt CV. Ja, jag skulle säga en sak till dig. Det finns speciella företag som anställer gamla människor som är över 50 eller 55 år. Så du kan i det område du kan kontakta med dem eller fråga handläggare om de har företag och du kan kontakta med dem. Eftersom de behöver bara människor som är, de vill anställa bara människor som är över 5 eller 55 år. Så det är du kan prata med din coach. Du kan prata med din coach och din coach kan hjälpa till med detta. Aha. Så tack för det svaret. Bara fråga honom
i vårt stad eller i vårt område, vilka företag anställer de som är över 55 år? Okej. Tack för ditt svar. Tack själv. Fardos, vi har fått en kommentar till ifrån Akansha Patel. Han skriver att jag eller hon, jag har ansökt om många jobb, mer än 500 redan, men jag får fortfarande ingen chans att intervjuas. Jag får inte heller något samtal någonstans. Vad ska jag göra för att förbättra mina chanser att få jobb? I början jag skulle fråga honom eller henne om han är utbildad till något. Utbildning här i Sverige är jätteviktigt. När du har intyg från Sverige, det är jättebra, eftersom när du tittar och ser att du har studerat här, det betyder att du vet och du har kännedom om alla regler. Och du vet exakt vad ska du göra här i Sverige. Så jag rekommenderar att man får utbildning. Även om man har erfarenhet, bra erfarenhet i hemlandet, det kan hjälpa till. Man kan visa dem när man skriver personligt brev. Det finns en sak till. Du kommer inte, jag skulle prata om det sen. Men om du söker ett jobb eller två eller 500 jobb, men du har inte bra CV och brev, personligt brev. Du kan inte visa vem du är, visa vad är du unik på. Du kan inte hitta bra jobb. Det är därför man måste ha strategi när man söker jobb. Det är exakt som jag pratar om. Du har sökt 500, mer än 500 jobb och kunde inte hitta ett jobb. Eftersom du har inte planerat jobbsökandet. Och det är därför jag pratar här idag om strategi. Om du förstår strategi, om du planerar, om du har bra strategi, jag lovar att du ska kunna hitta jobb. Men du måste bli ärlig. Om du kan inte göra det själv, din coach kan hjälpa till med detta. Din coach kan hjälpa med att ställa en bra strategi. Och sen ni tillsammans kan hitta sökvägar eller hitta eller ha kännedom om arbetsmarknaden i det område, och i så fall du kan hitta jobb. Men det viktigaste är att du vet exakt vad ska du skriva på personligt brev. Det personligt brev är jätteviktigt. CV är du bara har information i CV. Men när man pratar om personligt brev, du pratar med känslor. Du pratar om känslor. Du pratar om hur man kan visa dig själv. Hur man kan visa sig själv. Visa varför är man är unik och har rätt till det här jobbet. Så fokusera på CV och brev, personligt brev, viktigaste. Och sen fokusera på sökvägar. Okej? Okay? Jättebra. Göra ha en bra strategi. Jag kan bara lova att när man har bra strategi man kan hitta jobb. Jag kan lova med detta. Okej? Nu kan vi fortsätta och sen vi kan ha andra frågor eller kommentar. Är det bra med dig, Anna? Okej? Ja, det är Akansha och Mohammed som skriver här lite att ja, de har utbildningar, kanske har i varje fall från Indien inom HR och marketing. Mohammed skriver att han har utbildning men det finns inte jobb. Och det är ju så att då får man ju precis som du säger Fardos, jobba väldigt mycket med strategin. Och det är ju här man kan få hjälp av sin coach. Eller vad säger du Fardos? Ja absolut, helt rätt. Som jag sa till dig, om du kan inte bli nyfiken och du kan inte svara på de här frågor. Vem och vad och vilka som jag har lagt innan. Så om du kan inte själv svara på dem, du kan få hjälp från din coach. Det är därför vi är stöd och matchning. För att stötta dig, planera och ha bra strategi.
Så för mig, jag rekommenderar att du pratar med din coach och har bra strategi och börja så kan jag planera ditt arbetssökande. Okej? Okay? Tack så mycket Fardos. Vi kan gå vidare tror jag. Jättebra. Tack så mycket. Okej, vi har pratat om överkvalificerad. Nu ska vi prata att man kan bli ibland man passar bra till jobbet eller man passar inte bra. När man passar inte bra, vi har två alternativ. Att man blir överkvalificerad eller underkvalificerad. Vad betyder att man är underkvalificerad? Det betyder att, som jag sa innan, att man har inte alla krav som behövs. Utbildning kanske eller erfarenhet. Kanske det är ett företag som behöver någon med bra utbildning och bra erfarenhet. Men du har bara bra utbildning. Det betyder att du behöver erfarenhet. Och det händer så mycket med de som börjar som studenter som har studerat universitet och vill börja jobba. De har jättebra utbildning men de har inga erfarenhet. Det blir lite svårt för dem att få jobb eftersom de behöver jobb som hjälper dem få erfarenhet. Också underkvalificerad betyder att du behöver kompetens. Som jag sa innan, att du har inte alla krav som behövs. Så måste ha handledning. Jättebra. Arbetsgivare, när du tittar på dig som är underkvalificerad, han tänker, han behöver, om jag ska anställa honom, han har inte bra kompetens eller han har inte kompetenser som vi behöver. Så det betyder att kanske jag ska betala för honom för att ha utbildning eller kurser, snabba kurser för att bli redo till jobbet. Och det kostar mig mycket. Eller kanske han ska säga att han behöver någon som leder honom alltid och säger till honom gör det, gör inte det. Och det tar mycket tid från mig. Jag behöver någon som vet exakt vad ska han göra efter ett tag. Så det betyder i så fall, vad ska du göra? I så fall du kan göra två saker. Du kan när han tänker på, du kan tänka på att du behöver kompetens. Du kan förklara också till honom under intervjun eller i ditt personligt brev och säga till honom att du är lätt lärt. Du kan lära dig så snabbt. Så han behöver inte betala för kurser. Och sen också om det betyder att du måste ha handledning. Du kan säga till honom att jag kan lära mig så snabbt. Jag vet när du bara förklarar till mig en gång. Jag kan veta exakt vad behövs när det behövs. Så det är som jag sa innan, när du är överkvalificerad eller underkvalificerad i de två situationer, du kan bara sitta med arbetsgivaren och förklara till honom, fråga honom eller vet vad tänker han om. Du kan fråga honom varför du vill inte anställa mig. Till exempel han kan säga du är högutbildad, det betyder att jag ska betala högre lön för dig. Du kan säga till honom nej, jag ska ta bara lön som de andra har i företaget. Och så det blir jättebra för nybörjare. Om du är underkvalificerad som jag sa innan, du kan bara sitta med honom och fråga honom och vet varför han vill inte anställa dig. Och ifall han säger till exempel att du behöver kompetens, du kan säga till honom ja men jag kan lära mig så snabbt som möjligt. Jag behöver inte så mycket tid att lära mig. Jag behöver att du förklarar till mig jobbet. Vad ska jag göra? Bara en gång. Jag ska fatta det direkt. Så diskussion viktigaste. Okej, nu ska vi flytta till sökvägar och jag tror att vi måste prata lite snabbt för att kunna hinna eftersom vi har inte så mycket tid. När vi pratar om sökvägar, det är jätteviktigt att vi tänker på en sak. Hur går rekryteringen genom bransch du söker?
Okay, till exempel vi kan tänka om du vill söka jobb inom vård och omsorg. Det är bra exempel. Om du söker jobb inom vård och omsorg, du måste tänka hur ska jag söka jobb? Ska jag skicka mejl till kommunen eftersom det är de som anställer till äldreboende? Till äldreboenden, eller ska jag boka tid med arbetsmarknadschef och prata med honom, eller ska jag gå på studiebesök till äldreboenden, eller vad ska jag göra? I så fall, det är jätteviktigt att du hittar sökvägen, den sökvägen som passar dig och som passar rekryteringssätt. Bäst. Okej. Okay. Sen vi sa innan hitta sökvägarna som ger resultat på just din marknad. Du kan inte säga till dig till exempel du söker jobb inom IT och du kan inte skicka mail till bolag som jobbar inom IT. Du måste tänka och fråga vilket sätt är bättre med det här branschen eller det här området. Är det att ibland det ska bli kanske att du bara knäcka dörrar. Du kan bara inom industri till exempel. Hur ska jag söka jobb inom industri? Om du känner någon i företaget, du kan bara kontakta med honom. Och det betyder att du har använt nätverk som sökväg. Om du känner inte någon där, du kan gå på studiebesök där. Det är bra sökväg också. Eller du kan gå på hemsidan, googla, gå på hemsida till företaget och hitta kontaktperson och sen göra bra kontakt med honom, försöka att göra intervju hos honom. Så det blir bra om du vet exakt vilket sätt är bättre för att kontakta, för att söka det här jobbet som du vill ha. Så vi ska prata om den fjärde delen av processen eller strategi, och det är budskap. Det är exakt som vi har pratat om. Vad gör dig unik för att du hittar jobb som du vill ha? Du ska skriva detta. Till exempel, you are utbildad. Till exempel om du vill jobba i bilverkstad som bilmekaniker. Du kan skriva att you are utbildad till bilmekaniker. Det finns andra som är utbildade också till bilmekaniker. Men you har 25 år erfarenhet. Inte alla har 25 år erfarenhet. Så det betyder att du vet exakt vilka vad är dina styrkor som kan hjälpa dig hitta det här jobbet som du söker. Och bli ärlig. I början och nu och alltid ska jag säga att bli ärlig med dig själv. Om du kan inte göra något, säger inte att jag kan göra det. Det ska bli inte så bra för dig och för ditt sökande. Och sen det är något viktigt också. Vem eller vilka behöver du kontakta för att sälja in dig? När du studerar dig själv, när du fattar dig själv på bra sätt, du kan försälja dig själv. Du kan, när du träffar arbetsgivaren, du kan veta exakt vad ska du säga till honom. Som jag sa innan, till den här mannen som har sökt 500 jobb, mer än 500 jobb, kunde inte hitta jobb. När du träffar arbetsgivare, du ska försöka att visa dina styrkor. Visa till honom att det är du som är bäst för att kunna hitta jobb. Och det är jätteviktigt att man försäljer sig själv på bra sätt. Så, sista delen av strategin eller av jobbsökande process är aktiviteter. Här vi ska använda, som jag sa innan, vi ska använda alla information som vi har fått
om vad kan, vem är jag, vad kan jag göra, vad vill jag göra, vilka möjligheter har jag, allt. Och sen använder de för att säga, först jag ska göra det, sen ska jag göra det. Så nu ska jag teckna min strategi för att kunna hitta jobb som jag vill. Det är första sak. Den andra saken är att du behöver arbeta hårt för ditt nya jobb. Du kan inte säga, jag ska sitta här, jag är jättebra på detta, jag är utbildad, jag har erfarenhet. Alltså jag ska bara sitta hemma och vänta på att min handläggare på Arbetsförmedlingen eller någon annan hittar jobb till mig. Nej, du ska jobba hårt. Arbeta hårt för att kunna nå ditt mål. Det är jätteviktigt att du kämpar på. Här det finns en sak till, att du kommer att utmana dig själv mer än en gång för att nå ditt mål. Det är som jag sa innan, att de ska inte säga till dig att du är varmt välkommen från första gång. De kanske ska säga till dig, nej, du är överkvalificerad som Mohammed. Eller nej, du kan inte, eftersom du har sökt jobb en gång, två gånger, tre gånger och sen du har tappat hoppet, men det går inte. Du måste försöka alltid, du kämpar på alltid för att kunna hitta jobb. Men viktigast är, du måste planera. Om det tar halvtiden för att planera, det ska bli jättebra. Och du ska få jättebra resultat. Men om du bara går ut och säger att jag vill jobba vad som helst, eller du sitter hemma och väntar på coach eller på handläggare på Arbetsförmedlingen för att hämta jobb till dig, det går inte. Du ska aldrig hitta jobb som du vill. Faktiskt, det är allt som vi har för idag. Och jag hoppas att ni har fått bra information idag. Och om ni har frågor eller kommentar, ni är välkomna att fråga eller kommentera. Nu, som jag sa innan, gör din strategi, prata med din coach för dem som, och sen lär dig om arbetsmarknaden och kom ihåg att vara först i sjön. Okej? Okay?